Ja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte göra en kort video som visar hur man kan använda sin TI-82 eller så för att lösa linjära ekvationssystem snabbt och smidigt. Det kan hända att din mattelärare kommer ogilla mig för det här, för att det här är ett skitbra verktyg och gör att man kanske är tröttnar på att lösa ekvationssystem för hand. Men jag vill poängtera nu i början att det är viktigt att kunna göra för hand ändå, för man hamnar ibland i lägen där man inte kan använda räknare för att lösa sådana här system. Och att kunna göra det för hand är jätteviktigt. Och det ger också en förståelse för matematik som är jättenyttig. I alla fall, jag tänker gå igenom ganska snabbt hur det här fungerar och så ska vi göra ett exempel. Om du vill läsa det här mer noggrant så kolla in den här länken. tinyurl.com/ekvationssystem-matrix. Så ska vi se, här står det lite mer steg för steg med det. I alla fall, det finns någonting som heter matriser. De ingår inte i gymnasiematte överhuvudtaget, men de är sjukt användbara. Om du kommer att plugga vidare med matte och sånt så kommer du träffa på någonting som heter linjär algebra. Och då kommer du träffa på de här grejerna mycket mer och förhoppningsvis upptäcka hur fantastiska de är. I alla fall, matriser är rutnät med siffror eller variabler och grejer, men siffror kommer vi använda. Och i det här fallet så har jag tagit ett ekvationssystem som ser ut så här. Jag har skrivit det snyggt och prydligt med alla x-variabler under varandra, alla y-variabler under varandra, alla z-variabler under varandra och sen alla högerled här under varandra. Så att man lätt kan läsa av koefficienterna framför de här olika variablerna. Det kan man göra en matris av. Jag kallar den för A här och vi kan se x-koefficienten är 2, 1, 0 här för vi har inget x alls. 2, 1, 0 står det där. Y-koefficienten är 5, minus 2 och 9, det är det som står här. Z-koefficienten är minus 1, 3 och 3, det som står där. Man kan uttrycka hela det här vänsterledet, eller alla vänsterleden i den här ekvationen, som en matrismultiplikation på det här viset. Och det är bara att köra vidare på, vi behöver inte gå in närmare på varför det är så. Och vi kan till slut beskriva hela ekvationssystemet så här. Ta alla koefficienterna gånger en kolumnmatris heter det med variablerna och sen en kolumnmatris med högerleden på det här viset. Och om vi sätter namn på de här matriserna, kallar den här för A, den här för X och den här för B. Då tar man stora bokstäver för matriser, för det brukar man göra. Så betyder det att hela den här ekvationen, alla ekvationssystemen, eller alla ekvationerna, hela ekvationssystemet kan skrivas som A gånger X lika med B. Jättesmidigt. Och hade det varit vanliga tal det här så hade du kunnat dela med A på båda sidor och så får du fram vad X är lika med de här variablerna. Men man kan inte dela matriser med varandra så vi får hitta på någonting som är en multiplikativ invers istället. En matrisinvers. Och de är jättejobbiga att hitta för hand, men i miniräknare kan hitta dem jättesmidigt. Och då får man någonting sånt här. Man kan lösa ut X genom att ta A invers gånger B. Multiplicerat så får man ut vad de här variablerna är. Och det tänkte jag att vi skulle testa. Då ska vi se. Här har jag en räknare. Jag tror inte jag kan trycka på någonting. Jo, det kan jag. Okej, det finns en knapp här som heter Matrix. Den ska vi trycka på. Ska vi gå bort hit till Edit. Min räknare har bara 5 stycken matriser. Det kan hända att det är fler. Trycker på Enter här. Då ska jag ange hur stor matris jag vill ha. Jag ska skriva in den här matrisen här nu. Och det här är en 3 gånger 3 matris. 3 rader, 3 kolumner. Jag skriver 3, enter, 3, enter. Sen det blir massa siffror här. Här är alla värdena i matrisen nu. Här kommer jag mata in de koefficienter vi har. Vi har 2, 5, minus 1 till att börja med. 2, enter, vad sa jag? 5, enter, minus 1, enter. Och hoppar vidare snällt till nästa rad. Det är jättetrevligt. 1, minus 2, 3. 1, enter, minus 2, enter, 3, enter. Okej, och sen till slut har vi 0, 9, 3. 0, enter, 9, enter, 3, enter. All right, då har jag matat in den här matrisen som jag kallar för A, som är den här med alla koefficienter. Nu ska jag mata in den här också, den kommer jag kalla för B. Då går jag tillbaka till matrix, redigerar matrisen B. Du kan kalla dem vad du vill här, liksom ta vilken matris du vill, men jag tar dem i ordning. Det här är en 3 gånger 1 matris, 3 rader, en kolumn.
får man ange de måtten här, de dimensionerna heter det på mattespråk. Och det här var vad då? 2, 2,5, 5. 2, enter, 2,5, enter, 5, enter. Så. All right. Nu har jag skrivit in de två matriserna. Nu ska ni se vad vi kan hitta på. Ta quit på den här. Nu vill jag räkna ut A invers gånger B för att reda på de här variablerna. Kommer gå in på matrix. Väljer min matris A. Inte in på edit här utan bara väljer den. A invers kan vi hitta på den här knappen. X upphöjt med minus 1. A invers gånger B. Trycker på 2 här så väljer den. Schmack. Då säger den, det här är dina värden på X, Y och Z. Sjukt smidigt. Och kolla in det här nu då. Nu är det nästan så att jag förråder mig själv för det här är för bra. Gå in på math och välj frac här för att ta det här i bråkformat. Sen, X är 61 90-delar, Y är 13 40-50-delar, Z är 4 50-delar. Klart. Sjukt smidigt. Så kan du lösa linjära ekvationssystem med din miniräknare. Det kan hända att du får typ division by zero eller någonting sånt. Då betyder det att ekvationssystemet har ingen lösning eller har oändligt många lösningar. Och då blir du tvungen att sköta det här för hand. Om du hamnar i ett läge där du inte vet de här koefficienterna heller utan kanske har ett A eller ett B eller ett någonting här. Då blir du också tvungen att ta det här för hand. För så kan det vara. Men i många lägen fungerar det här alldeles utmärkt och det är sjukt smidigt. Hoppas du har haft en kul video. Vi ses en annan gång. Hej då!